Uppgift nummer 15 i en rättvinklig triangel ABC finns en grå kvadrat AEFD inritad. Sträckan BE är 4 cm som ni ser där på i diagrammet då, eller bilden där. Och sträckan CD är 2 cm, C-figur. Visa att den grå kvadratens area är 8 kvadratcentimeter. Så om vi säger att det här är x, så arean på den här är x upphöjt till 2. Så om vi kan hitta x upphöjt till 2 är lika med 8, då är vi klart redan. Och då kan vi lösa den här med likformighet. Så om det här är x, så ser ni kanske den stora triangeln som har sidan 4 plus x, så den här sidan, och den här basen som är x plus 2. Och sen den lilla triangeln då, som har 4 och sen har x. Det är en variant ni kan göra. Då har vi 4 plus x dividerat med 4 är lika med baserna då, x plus 2 dividerat med x. Multiplicerar vi båda led med 4x då, med 4x, för att bli av med x och 4 där. Så den och den grupperar vi. Så 4 blir 1, så har vi 4x, och därmed x upp till 2. Den multiplicerar med den. Den här blir x, så har vi 4x. Och därmed 8. Så om vi subtraherar båda led med 4x. Vet vi att det här är 0. Så har vi x upphöjt till 2. Den här är också 0. Är lika med 8. Så har vi arean är 8. Det har vi redan visat. Kvadratcentimeter. Det finns ett annat sätt man kan göra här. Till exempel här är x. Och här är det x ju. Arean är fortfarande x upphöjt till 2. Likformighet igen. Som vi kan göra. Är att om jag förlänger den här. Parallella ju. Det är en kvadrat. Det betyder att den här och den där är lika stora. Och den här. De är parallella ju. Och den där är lika stora. Så. Likbelagna. Heter det ju. Okej, det betyder att vi har likformig. Då kan man göra på det här sättet också. 4 dividerat med x är lika med basen är x dividerat med 2. Så har vi, om vi multiplicerar båda led med 2x. 2x, så har vi, den här blir 1, så har vi 8 är lika med. Den här blir 1, så är lika med x upphöjt till 2. Så har vi visat också. Så, ni använder det här, ni är vana med att använda den här, eller den här lite mer enklare variant, det går bra också.